Omgiven av Italiens stora män går en okänd man som bär ett stort namn. Hans farfar heter Sören. Hans farfars bröder Gösta och Gunnar. Pappa heter Jan och farbror Ulf. Själv heter han Lars och är den siste Nordin. Givetvis så måste man ju då leva upp till mycket. Och det är ju inte alltid så lätt. Va? Har det känts tungt? Vid vissa tillfällen givetvis. Finns inget gratis, det kommer ingenting gratis med Nordin heller, utan man får jobba. Det gjorde ju Sören hela sitt liv och det gjorde ju också Gunnar och Gösta. Så att, jag tror Gösta efter han pensionerade sig, han gjorde ju också boxar på slutet, så att jag menar, åt sin son. Så att, det gäller att inte vara rädd och ta i. Trots sin gedigna bakgrund är Lars ett okänt namn i Sverige. När hela klanen Nordin for för att erövra USA var Lars bara ett år gammal. Han kom tillbaka till Sverige för att gå handelsgymnasiet i Stockholm, och när det var dags för Nordins att dra vidare till Italien så stannade Lars i USA för att avsluta rörelsen och stänga stallet. Men då började hästarna springa igen, och blott 23 år gammal vann Lars storloppet Dexter Cup med CRV8. Det finns ingenting bättre när man har tränat en häst från grunden och ser den gå ut i ett lopp och korsa mållinjen som först. Jag får fortfarande, hjärtat bultar fortfarande i 180. Tror du kraven på dig skulle vara större om du vore tränare i Sverige? Kanske det. Men jag försöker inte bry mig så mycket om det, utan jag får köra mitt race och sen... Jag fick ju förfrågan när pappa åkte ju hem till Sverige, men jag har ju italiensk fru och barn, va? Och precis köpt hus också, så det vart fel timing. Hade det varit 3-4 år sedan så hade jag nog nappat direkt. Italien är landet där man inte kan överleva utan kärlek och passion. På en liten gård utanför renässansstaden Padova delar Lars stall med några kedjerökande italienare och tränar sina 9 hästar med just kärlek och passion. Jag försöker vara så dynamisk som möjligt. Jag försöker anpassa träningsmöjligheten till varje individ. Vilket jag tycker är viktigt, för att alla hästar är ju individer, va? Och alla behöver ju vissa metoder gentemot andra. Så att, sen är jag ju bra på unghästar, tycker jag. Men det är ju lite av en familjekonst, om man säger så. Lars valde för några år sedan att satsa på en egen karriär. Han slutade som privattränare åt en storhästägare. Ett tufft beslut mitt i den ekonomiska krisen. Men den romantiska tanken mättar inga barn, och som familjefar i Italien är man skyldig att det står pasta på bordet. Jag vaknar 5 och åker till jobbet. På kvällen är jag med familjen. Det är inte så mycket tid annat än det. Men vi jobbar ju trots allt 6 dagar i veckan. Nyckeln till framgång, att man är väldigt envis, ger aldrig upp och jobbar utan bara helsike. Sen om man har talang eller inte, det är ju bara en plus givetvis. Det måste man ju ha, men man kommer ju långt med det också, tycker jag. Trivs du med livet? Väldigt mycket. Jag har hittat en väldigt fin balans, tycker jag nu, äntligen. Det tog ju sin tid. Men 20-årsåldern är ju som den är. Och sen jag är precis för 30. Och nu med fru och barn och det känns rätt, allting. Jättebra.